Tommy, har du vettigt att säga om den här låten vi ska spela nu? Den kom till ett uttalande av... Vad heter hon? Maud? Olofsson, heter hon så. Hon skrämde skiten ur mig i alla fall, så det kom den här låten till. Allt för många människor. Heter den Tunnan eller? Ingen går.